Välkomna ska ni vara. Nu ska vi prata V64, vi ska prata jackpot. Vi sitter på redaktionen nu och fnular lite. Och i den första avdelningen Widman, mycket intressant debut. Ett new photo guy för Stig och Johansson. Ja, det är näst som vi har sett en hel del och gjort det bra. Men läget blev nog inte helt idealiskt för honom, för att han är hyggligt snabb ut, men jag är inte säker på att han håller upp ledningen här. Det vimlar ju av roliga motbud, alltså. Jewish Boko, fullständigt fastlåst och inpaketerad av Örjan senaste. Stepföder, likadant. Lotto, kraftigt förbättrad i den senaste starten. Men väljer du? Tre Traveling Man med Björn Goop. Det fattar, va? Jag ställer mig upp istället. Jag sitter mig upp här. Jaha, varför då? Nej, jag tror att det kan vara ledaren i loppet så. Även om att få ledning direkt så kanske han kan vara fram och överta där rätt så tidigt. Och Björn Goop på Daniel Redéns hästar har ju sett tidigare att få effekt. Så att, tänker du på Russell? Ja, bland annat så sett ju. Nej, men det är ju alltid intressant. Jag gillar den här Traveling Man. Jag vet att det har varit en hel del strul med honom tidigare under året till och från. Så att antar att Daniel har vässat på lite grann här. Och det här är en fin häst som är lätt att tycka om. Och från ett passande läge då så kanske framförallt det jag grundar mina tips på, det är att han ska få ledningen. Men är det som en bra A-häst, eller är det till och med så att du liksom förordar att det är lite chansspik? Nej, bra A-häst får räcka. Jag tycker loppet är lite öppet. Och normalt sett New Photo Guy, om det löser sig, är väl naturliga vinnare. Men det ser ut att bli lite mycket sträckat så här långt i alla fall. Vi får se var vi hamnar någonstans. Han heter ju inte Russell, han heter ju Russell Hill naturligtvis. Men ni fattar väl det. Andra avdelningen, och ja, den här Odd Fellow, den har jag sett vid båda vinsterna. Det är en jättefin häst, alltså, han lägger otroligt med mark under sig. Men frågan är hur det går från det där fjärde spåret och nu när det är Solvalla och inte Bollnäs och Visby. Ja, men det borde kunna gå bra, det tror jag nog. Men det är inte säkert man når ledningen, och bäst möjlighet har man väl om man kan nå ledningen då. Favoriten Ypsilon Boko. Brorsan är din favorit, Willin. Oh, ja, brorsan med Willin och Boko. Som är på väg tillbaka nu. Johansson är jättenöjd med Willin och Boko. Men Ypsilon Boko har ju... Willin, han är lite sådär grovhuggen i aktionen också. Men Ypsilon, han är några snäpp där till. Men det börjar se bättre ut. Jag tycker han börjar få ordning på benen nu. Och framförallt när det är 2-6 här så tror jag att han går tidigt fram och manglar. Och faktiskt så är han min första häst. En som jag hade gärna plussa på, men det blir lite tråkigt läge. Det var den där LSV Fedo som fick bakspår på tillägg, men Åke Svanstedt var annars ett intressant bud, men nu kan det bli långt fram. Bygger du det mest på att det är Svanstedt som kör, eller att LSV Fedo är en bra häst? Det är sistnämnda, att det är en bra häst, som framförallt om du får ligga still och spurta till slut. Den där har en bra slutspurt när det stämmer på det vägen. Det är så mycket folk här nu, vi går någon annanstans. Gick vi in och satt oss där alla människor satt förut. Tredje avdelningen. Jag drar en sån här djup inandning och utandning när jag ser det här loppet. Det är supersvårt alltså. Och det är många rätt så hyggliga hästar med i loppet. Känns ja, eller att de är väldigt jämna i alla fall. Ja, favorit lär bli 10-89 från bakspår den här gången. Hon kan ju ytas in om hon får rätt resa, men som favorit värd att gå emot. Hörde ni Widmans smygutdömning där? Hon är som bakspår, inte så modig då kanske. Nej, men hon går nog, bara får ligga i ryggar så. Man vunnit från ledningen, trillar rundan där några gånger. Jag tror hon är bättre bakifrån. Det var den där nu, trillar rundan. Ja, men jag tror hon har gått, hon var faktiskt riktigt fin på Jägersro sist. Ja, jag har hört redan. Ja, men jag tänker gå på den som inte har vunnit lopp i år. Nummer 1, Kung Bravur. Där pratade jag med Karin för senast. Han lät sådär väldigt nöjd med den hästen. Jaha. Att det var riktigt uppåt. Och då känns det intressant med det här läget. Ett lopp som är jämnt och öppet i övrigt så sett. Det var ett lite taktiklopp det där senast också. Adielsson i led, som Kung Bravur var med. Adielsson i ledningen. Han satt liksom bara och väntade på att Björn skulle attackera. Och då stack han direkt liksom. Ja, precis. Alltså, ledaren gick under kant 11 sista 5. Och Kung Bravur tog på det. Så att det var ett bra formbesked. Och från bästa läget som sagt var. Och inte heller så där hårt sträckad. Så tycker jag att... Eller hoppas och tror att det är dags för första årsägen. Ska vi bläddra lite då till den fjärde V64-avdelningen, och nu kommer han tillbaka då efter ett misslyckat derbyförsök. Du kan filma här, Knut, om du vill. Cash is fun sass, nummer 10 är det. Perfekt, tummen upp från Knutte. Ja du, jag vet.
Jag är lite svårt att sätta in honom i det här loppet faktiskt. Ja, det här är, det var ett bra lopp. Ja, visst var det. I alla fall en 3-4 hästar som är klart dugliga, känns det som. Framförallt var jag mest förvånad över kuskarna på Nurmos hästar, att det var ombytta där. När... Jag menar, Cashis Fansas är väl en sån som man tycker att man kan ha fördel om man har kört flera gånger. Ja, spontan känsla också. Men sen tänkte jag också, Ulf Olsson sitter och kör alla kallbloden så han ska väl reda ut det där. Men spontant så känns det som att det är en häst som är en fördel om man känner till lite grann. Sist var det ju iskallt läge på förhand med innerspår och det var de chansade lite vilt och körde bara fota fram. Men han gynnas ju verkligen av 3-1 som det är, och här kan ju Olsson bara se till att komma iväg, och löser det sig bara någorlunda så givetvis är det en bra chans, och han är ju urstark. Jo, han är urstark också, har ett tempo, men det känns ju fortfarande inte som man kan, alltså han kan ju säkert springa 15 i 8000 meter. Mm. Men när det kommer under 15, alltså då blir det lite problem, ser det ut som. Ja, precis. Men kör han 15 i tre varv så... Du fattar vad jag menar. Ja, att han måste ut i tredje och att de andra kan köra lika. Och då måste han pressa dem lite till och så... Ja, det är ju ingen häst som jag singlar. Nej. Men det är ju given första häst. Här finns det ju andra, menar som Perfect Pilot och andra hästen från Nurmos. Den var ju, vann ju väldigt lätt senast. Mera pålitlig, stabil häst och gillar också distansen. Och så kan vi inte glömma Kemos eller Robert Bergs häst som har fått ett par lopp i kroppen. Laddas mot Frankrike här. Känns klart på G. Luringen har sagt innan, det är kanske 12 Classic Tile då, som gör debut för Svanstedt. Kan vara en luring, det är ingen dum häst där, men kanske Svensas, det får bli första hästen trots osäkerheten. Nu ska vi kliva in på dagens dubbel, den här jackpot onsdagen när Widman säger att man bara ska spela i sexrättspotten, visst var det så? Stämmer, alltid när jackpot. Jag tror att Widman har en spik i det här loppet. Jag törs nästan lova att han har en spik i det här loppet. Har jag inte rätt? Du hörde vad jag sa när jag hade sett den gå ett par bakvarv inför. Det var rätt sjukligt faktiskt. Ja, att den fick jag bara en sån där... Det är sällan man blir så där förtjust i nästa par utav att se den direkt. Eller ja, det kan man bli. Men den där känner, wow, det där kan ju vara hur bra som helst. Den känslan fick jag när jag såg hästen. Vem är det vi pratar om då? Jo, det är nummer... 10 Celebration XL som... Ja, var sen också lika bra som man kunde begära sig där direkt i debuten för Stig och Johansson då. Ja, det där var en häst med det lilla extra. Det var en ögonbrynshöjare. Absolut. Och som sagt, så bakspår nu, men ingen, trots att det finns, alltså, även här, alltså, det är bra klass på loppet, men trots det så är det här min bästa spik i omgången. Alltså, det var liksom någonting i hans självklarhet, trots att det syntes att det var lite ringrost och det var lite inte 100% i aktion kanske, men det... Han var klassig. Han har en klassig utstrålning, hästen. Såg det. Så, ja, välbyggd, välmusklad, rörde sig väldigt lätt och obehindrat. Ja, många faktorer som spelar till hans fördel. Spik på nummer 10, Celebration XL, alltså när vi har ett lopp kvar att lösa. Om det nu är ett lopp att lösa, för att det är inte så många som kan vinna.